Häromdagen var jag ute och gick med hundarna. Och då kom jag på en idé, en tanke som jag tänkte, men herregud, varför har jag inte tänkt den tidigare? För det motiverar verkligen på ett enkelt sätt varför man ska träna med pairing, alltså att lägga godis in till doften när man introducerar en ny hund i nosework. När jag gick min instruktörsutbildning och blev certifierad nosework-instruktör så fick vi lära oss sättet med pairing, att lägga godis in till doften för att hjälpa en ny hund att lära sig det här med nosework. Det var ingenting konstigt med det. Det kändes naturligt och det blev en naturlig jakt för hunden. Den var ute på godisjakt. Och det gjorde också att belöningen blev så himla bra. Tajmad direkt och sen kunde föraren komma och förstärka den belöningen genom att belöna in till doftkällan. Ibland blir jag kallad som instruktör till andra ställen och orter. Och då märker jag ibland en skepsism, alltså en att man inte riktigt är säker på att det här med pairing är så bra. En del har inte testat det alls och ser väldigt sådär ut när jag börjar prata om det. Jag får frågan, men börjar de inte bara söka efter korv eller köttbullar i så fall? Och jag försöker förklara gång på gång att nej, det blir inte så. Utan doften får bara ett högre värde, hunden blir mer motiverad. Den lär sig att söka sig ända in till doftkällan och inte fuska. Det har en mängd fördelar. Och nu har jag äntligen kommit på argumentet som gör att det finns inga motargument längre tycker jag. För om man nu har kört skogssök eller patrullhund eller som jag räddningshund väldigt mycket. Hur har vi introducerat de hundarna för doften, människodoften? Har vi bara ställt en människa i ett hörn och när hunden har passerat den så har vi sprungit dit. Bra, duktig hund! Inte jag i alla fall, inte på de 20 år som jag håller på med räddning. Istället har vi utrustat denna människa med hundens favoritgodis eller hundens favoritleksak och sagt åt människan, figuranten, spring dit bort och göm dig. Ja, så springer de dit bort och så släpper vi hunden, säger sök. Och hunden springer dit och får sin godis eller sin leksak. Och vad är det? Pairing, godis eller leksak in till doften som ska göras värdefull. Om vi bara skulle ställa en människa och säga, den här är kul. Och så står människan där bara helt still, som en doft gör. En nosework-doft kan ju inte skutta runt och vara skojig. Den ligger bara där och väntar på att bli hittad. Och då måste vi, tycker jag, hjälpa till och lägga godis in till doften i början för den oerfarna nosework-hunden. För att den ska förstå att här ska jag stanna till, här är det positivt att vara, här är det värdefullt att vara. Och sen springer man ju dit så förstås som förare och belönar in till doften. Ingen av de här förarna som håller på med sökräddning eller någonting har någonsin sagt, jag undrar om vi ska låta figuranten ha godis eller hundens favoritboll. För då kommer ju hunden bara att söka godis eller sin favoritboll. Ingen har sagt så. Det var jättebra för min Malinois. För han tyckte faktiskt att människor i sig inte var så himla lacho. Men när han insåg att människorna hade hans favoritboll, då blev det värdefullt att hitta dem. Så var inte rädd för pairing, snälla ni. Var inte rädd för att lägga godis in till doften för den nya hunden. Eller för en nosework-hund som behöver få lite extra pepp eller en jackpot ibland. Eller när du ska träna höga gömmor och oåtkomliga gömmor. Prova sätt godis in till doften eller leksaken och se vad det ger. Jag tror du kommer att se fina, fina resultat. Lycka till!